Välkomna till vår kanal. Idag ska vi visa hur man räknar ut en division utan decimaler. Man börjar från vänster och 3 på plats 2 gånger i 7. Då ser man 2. Och så är det 1 över och det blir 10 gånger större. Då är det 10. Och 14 är det. Och då får det plats 4 gånger med 2 över. 10 gånger större blir 20. Och så 3 får 3 plats i 24. 8 gånger. Och så räknar man ut. Tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera och kommentera. Och skriva vad ni vill se i nästa video. Så ses vi. Hej då.